Hej och välkomna till Koalas Kryp In. Det har blivit dags för runmeditation med Tyr. Tyr ser ut så här. Som en pil uppåt, säger många. Och Tyr är runan för mannen, för den maskulina kraften i universum, för din inre krigare. Tyr är guden som satte sin hand i Fenris ulvenskap. Och denna runa är förknippad med både mod och dumdristighet. Och under den här meditationen så är det väldigt viktigt, eller under allt arbete med den här runan, så är det väldigt viktigt att man tänker på balansen mellan till exempel Tyr och Bjarka, som blir nästa runa. Så därför är det så att jag har tänkt att vi ska idag ljuda alla runorna tillsammans. Och sen ljuda Tyrrunan. Och därmed börjar också meditationen. Så, visa Tyrrunan en gång till. Så är det. Och idag kommer ni få se mig lite lätt i profil, eller jag kan sitta så här kanske. Okej. Ja, så vi börjar med två djupa andningar och på den tredje så börjar jag ljuda alla runorna. Och jag kommer ljuda alla runorna på en utandning tre gånger och sen kommer jag ljuda Tyr tre gånger. Och du som är med och lyssnar på den här meditationen kan antingen välja att bara njuta och lyssna och följa flödet. Eller så kan du ljuda runorna, och då framförallt när jag ljudar Tyr tre gånger så kan du ljuda Tyr med mig. Det är valfritt. Själv så håller jag min Tyrruna i mina händer. Okej. Två djupa andetag. Jag kommer säga att vi andas in, andas ut, andas in, ut, in och sen börjar jag ljuda. Så, andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in. Utusasreid kengi fuvinja hagal naudis jara pertra iu algi sol tyr bjarka madurlagu ingodal lagat fe. Utusasreid kengi fuvinja hagal naudis jara pertra iu algi sol tyr bjarka madurlagu ingodal lagat fe. Utusasreid kengi fuvinja hagal naudis jara pertra iu algi sol tyr bjarka madurlagu ingodal lagat fe. Tyr.
Du sitter med fötterna på jorden. Bara fötter. Du sitter med rumpan på en sten. Vänder upp på dig i ett höftskynke. Ett höftskynke av läder som är vitt och brett. Så att du lätt ska kunna röra dig i strid. Det når dig nästan till knäna. Det skyddar inte så mycket förutom de allra viktigaste delarna. Men det beror ju på vem man frågar också. Du sitter runt en lägereld. Det är mitt i natten och du inväntar gryningen. Tillsammans med dina kamrater. Med de som du har vuxit upp med. Du litar på. Du kan lägga ditt liv i deras händer och veta att de skulle göra allt. För att inte du ska förlora ditt. Dina fötter är målade. De är målade i röd ockra. Det är undersidan som är målad. När färgen var färsk så såg det ut som att du lämnade blodspår. Alla runt lägerelden sitter på en varsin sten. Det är en cirkel som är uppbyggd i detta syfte. Till varje sten leder dessa ockra blodspår. Varje person runt lägerelden har sina fötter målade. En del har andra märken och målningar över kroppen. Alla bär endast ett höftskynke och kanske lite skydd över sådana delar som de har skadat i tidigare strider. På de delarna så är det målat. Det är målat med symboler och kraftdjur. Det är målat med sådana tecken som ska öka styrka, kraft och beskydd. Själv har du inte så många stora skador. Inga alls faktiskt. Du har lite ärr här och var över kroppen. Alla de är ifyllda ikväll, i natt. De är ifyllda med den röda färgen. Och har formats till symboler för styrka och mod. Vilka symboler har du på dina armar och dina ben? Dessa symboler är personliga för dig. Det är bara du som vet vad de betyder och varför de har fått den plats de har fått. Du ser dig omkring runt lägerelden. Mitt i natten, den ljuva natten, den tysta natten. Sitter ni i tystnad runt elden och lågorna lyser upp era ansikten. Ni väntar.
och väntar. Det är snart dags att röra sig mot stridsplatsen. Det här är inget bakhåll, även om man kan tro det i väntan på gryningen. Det här är något som är uppgjort sedan tidernas begynnelse. En strid som är förutbestämd och välplanerad. Ändå vet ingen vem som kommer levande ut ur striden och vem som inte gör det. Men det besvärar ingen. Det finns några ynglingar som bara har tränat förut, som aldrig har varit med i strid. De är nog lite nervösa, men det ska vi snart ta ur dem. Runt omkring er vandrar kvinnorna. Kvinnor och de män som inte vill vara med i strid. Som inte kan vara med i strid. Vissa för att de haltar för illa och andra för att de är för gamla. Några för att de är för unga och ännu inte har lärt sig att hantera sin kropp som vapen. För i den här striden används inga knivar, inga påkar. Ingenting som kan göra allt för stor skada. I den här striden är det man mot man, kvinna mot kvinna. Ja, alla har fått chansen att ta del av denna strid. Att vara med och slåss för sin ära och sin heder. Att vara med och slåss. För att ta hem segern åt sitt folk. Det är på liv och död, men ändå så är det ett spel. Du sitter på din sten med fötterna mot jorden. Du tittar in i elden när du hör trummorna stå. Det är människorna som inte ska vara med i striden. Som går runt er i medsolcirkel. Och trummorna, det är ingenting annat än deras fötter. Deras fötter som stampar i takt. De stampar i takt. För att hetsa och väcka er kamplust. Varje person trampar i takt med sitt eget hjärta. Och alldeles snart så trampar alla i takt. Och de trampar i takt med ditt hjärta. Du tar ett djupt andetag och lyssnar en stund på ditt hjärtas rytm. Och hör dessa fottrummor stå i takt med ditt eget hjärta. Snart hör du ingenting annat än detta dån, denna rytm. Den väcker något i dig från fötterna och uppåt. Den får dig att också vilja stampa. Och du stampar i takt med alla de andra som stampar och med ditt eget hjärta. Du känner hur takten blir snabbare. I takt med att dina egna hjärtslag slår snabbare. Du känner trycket, du känner hetsen. Du känner kämpaglöden väckas. Och ta över din kropp och ditt sinne. Du börjar slå med dina händer på dina knän i takt. Med de andras fotsteg och med dina egna. Alla runt elden gör samma sak. De stampar med fötterna och slår på knäna.
Du börjar känna som ett tryck över bröstet som du vill lätta. Du tar djupa andetag. Till en början är de djupa för att du vill fylla dina lungor. Sen blir de ytliga och hetsiga. Vart tredje andetag blir djupt. Och två av tre blir ytliga. Djupt andetag. Och ytliga. Djupt. Och ytliga. Du känner hur kraften fyller din kropp och andningen gör dig lite yr men samtidigt kraftfull. Du tittar in i elden så att du inte ska vackla. Du tittar in i elden och tar djupa andetag och korta om vartannat. Tills du känner för att skrika, gorma, yla, bräka, råma. Du väcker din inre krigare, ditt inre djur. Din inre bärsärk vaknar. Du ylar, bräkar, råmar, skriker. Runt i ringen så har de andra börjat göra likadant. Du hör dem knappt för att du är så inne. Du ser inne i transen. Du känner din inre krigare vakna. Du känner vilket djur du håller på att bli. Du låter dig uttrycka. Du låter dig uttrycka detta djur. Du skriker, gormar, råmar eller bräker. Ylar, skäller. Fräser. Alla runt i ringen gör samma sak. Och vid det här laget så känner du de andra. Och du vet vilken, vem som är vem. Och vilket djur som är vilken kamrat. Du hör någon skrika nästan så att den skrattar. Och du vet att det kommer från mitt emot dig på andra sidan elden. Bredvid dig är det någon som bräker och skäller om vartannat. Det är en hyena. På andra sidan är det någon som låter som en älg. Taktfast och stadig. Medan hyenan till vänster är lite orolig och rör sig i cirklar. Du lyssnar på ditt hjärta. Du andas snabbt och djupt om vartannat. Tills ljuden bryter ut ur bröstet och upp i himlen. Och du har väckt din inre krigare till liv. Du tittar in i elden. Och känner att kampen kan börja. Ta ett djupt andetag. Andas in. Andas ut. Känn dina fötter mot jorden. Känn dina rötter växa ut och nå moder jord, kärna och hjärta. Känn hennes milda kraft trängas upp genom dina rötter och nå dina fötter. Känn hennes hjärtslag som är mildare än dina. Känn hennes kärlek omhulda dig och lugna dig. Och ta dig tillbaka till ett mer balanserat tillstånd. Känn den milda kraften sträcka sig upp till knäna, låren och rumpan. Känn att du sitter stadigt,
utan att rubba dig, utan att vilja någonstans. Känn att det växer ut rötter även från din rumpa. Ner i jorden och förankra dig. Stadigt och tydligt, du ska ingenstans ikväll. Känn kraften fortsätta upp genom magen. Genom solar plexus, upp till hjärtat och ut i armarna. Känn kraften fylla lungorna. Ta ett djupt andetag. Andas ut. Och släpp taget. Om din inre krigare. Din inre krigare bor alltid inom dig. Kan alltid väckas till liv. I rätt situation och på rätt sätt. Ta ett djupt andetag. Skaka på händerna. Stick ut armarna. Vrid på nacken. Skaka kroppen och skaka loss din inre krigare. Andas in och ut. Andas in Moder Jords kraft och låt den komma upp till din hals och i ditt huvud och ner i dina lungor. Andas in. Andas ut. Och slappna. Vi ska ta 3 djupa andetag tillsammans. Du ska andas in. Och räkna till 5. Hålla andan och räkna till 5. Andas ut och räkna till 10. Och sen börja om igen. Vi andas in och räknar till 5. Håll andan och räkna till 5. Andas ut och räkna till 10. Andas in. Och ut. In. Ut. Fortsätt andas in. Håll andan och andas ut länge. Känn kraften från Moder Jord i hela ditt huvud. I käken, i öronen, i näsan, i ögonen. I hårbotten och skalpen. Och i ditt tredje öga. Andas in och räkna till 5. Håll andan. Andas ut och räkna till 10. Andas in. Och öppna ögonen och andas ut. Välkommen tillbaka. Tyra har nu hjälpt dig att väcka din inre krigare. Och med din inre krigare kommer ansvar för andras välbefinnande och för ditt eget. Agera i mod. Men undvik dumdristighet. Försök undvika överilade handlingar. Men var gärna spontan. Säg vad du tycker och tänker. Men inte för att såra. Utan för rättvisa och balans. Till nästa gång.
Vandra i skönhet. Vandra i harmoni med din inre krigare.